63 eller matte 2a 24. Det står här exponentiell funktion. Men exponentiell funktion, de har inte skrivit där, men det ser ut så här. Y är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Det är den som vi ska leta efter. Vi har C som vi ska leta efter. Och vi har A som vi ska leta efter också. Och det, vi behöver två punkter därför att vi har två variabler som vi ska ta hand om. Eller konstanter som vi ska ta hand om. Så vi ska ta den här punkten. Där är 1 och om det är 100, 200 ska det vara där. Var försiktigt också, därför att det här deras skala då, att det är 50 varenda hack där. Så 100 är 2 hack och 2 till så det blir 200. Och den här är 1, 2, 3. Så har vi 3. Och 50. Okej. Kan börja med. Y är lika med. C multiplicerar med A upphöjt till X. Vi kan börja med den här punkten. Som jag har. Ja, ni kan välja vilket som egentligen. Men jag kan välja den. Så har vi 200. Är lika med. C multiplicerar med. A upphöjt till 1. Så har jag C. Om jag dividerar båda med. Skulle kunna ta bort den igen. Om jag dividerar båda med A. Varför blir A? Ni ser sen. Jag ska förklara sen. Så har man. Den här blir. C bara då. Vi har bara 1 där nu. Den här blir 1. Så har jag 200 dividerat med A. Den nästa punkten. Ta en annan penna. Den punkten den här är 1 och 200. Den andra punkten som jag ska gå igenom nu. Y är lika med C. Multiplicerar A upphöjt till X med punkten 3 och 50. Då så har vi Y som är 50 är lika med C, det vet inte vi, multiplicerar med A upphöjt till 3. Det vill säga om jag fortsätter att använda C så dividerar jag den här med A upphöjt till 3, den här blir 1, så har jag C. Är lika med 50 dividerat med A upphöjt till 3. Nu har jag 2 ekvationer som är både C. Varför vill jag inte använda A istället, istället av C? Därför att i min andra här, den här ekvationen, då har jag A upphöjt till 3 att ta hand om. Det blir lite svårare att hantera tredje rutan ur. Så det är lika bra att använda C som är upphöjt till 1 bara. Alltså det är första grad. När man är klart med den så ser ni har vi C. Måste vara lika med C också. Så på andra sidan har vi 200 dividerat med A. Och på höger led, det måste vara 50 dividerat med A upphöjt till 3. Jag vill bli av med några A där. Eller A måste vara uppe på något sätt. Så om jag multiplicerar höger ledet med 3. A upphöjt till 3 menar jag. Och vänster ledet med A upphöjt till 3 också. Så får jag 200. Multiplicera med A upphöjt till 3, dividerat med A, är lika med 50. De tar varandra dessa. Då så. Den som ni har lärt er i potenslagarna, om man har samma bas med olika exponenter,
eller även lika samma exponenter, då kan man, och när man dividerar dem så subtraherar man exponenterna. Det är den som vi ska göra nu. 200 multiplicerar med a upphöjt till 3 minus 1. Den här a där under har egentligen 1 som är, det ser ut som 11, 1 som är exponent. Är lika med 50. 200 behöver jag inte i vänster led. Så dividerar jag med 200 båda. Så har jag a upphöjt till 2. Är lika med en fjärdedel egentligen. 50 dividerat med 200 är en fjärdedel. En fjärdedel. Så tar jag roten ur av dem. Ja, jag kanske kan visa det också så att ni blir inte förvirrade. 50 dividerat med 200. Förkortar jag med 50. Förkortar jag med 50. Så har jag a upphöjt till 2 är lika med 1 av 4. Tar jag roten ur av båda. Så har jag a. Här skriver jag någonstans här nu. A är lika med 1/2. Roten ur av 1 är 1. 1 av 1 är 1. Roten ur av 4 är 2. Så har jag här 1/2. Då kan jag använda vilket som av dessa. Antingen den här ekvationen. Eller den här ekvationen. Men jag väljer hela tiden det enklaste. Så jag ska välja den här ekvationen. Okej. Så har vi C. För att lösa C. Är lika med 200. Dividerat med 1/2. Och som ni har lärt er. Så det måste vara 200. Multiplicerar med 2 delat på 1. Så vår C är lika med 400. Så har vi A. Har vi C. När man har den så kan man skriva I är lika med C som är 400. Antingen ni skriver så här. 1/2. Upphöjt till X. Eller I är lika med 400. Multiplicera med 0,5. Upphöjt till X. Det är upp till er. Vad vill ni skriva? Skriver jag både också. Ni får välja.